Backkameran är monterad baktill på bilen och hjälper dig med dina manövrer genom att visa bild över området bakom bilen på displayen. Kameran aktiveras automatiskt när du lägger i backen. Bilden innehåller både fasta och rörliga mallar. Den fasta mallen är i tre färger som indikerar avståndet från stötfångaren. Grön linje indikerar ett avstånd på cirka 150 cm, gul cirka 70 cm och röd 30 cm. När du når den röda zonen ska du använda bilden av stötfångaren för att parkera rätt. Den blå, rörliga mallen visar bilens kurs och ändras när du vrider på ratten. Mallen för släp visar körriktningen för bilens släp. Linjen beror på rattens vinkel. På så sätt kan du komma så nära släpets koppling som möjligt. Observera att om ett hinder upptäcks bakom bilen, växlar funktionen Auto Zoom den aktuella visningen till en bakifrån vy av din bil. Du kan justera vissa av inställningarna för backkameran på multidisplayen. När backen är inlagd och backkamerans bild visas på displayen, tryck på knappen Inställningar. Du kan sedan justera bildens ljusstyrka, kontrast och färger, samt aktivera visning av fasta snedsträck rörliga mallar samt mall för släpvagn. Slutligen trycker du här för att aktivera eller avaktivera funktionen Auto Zoom. För att försäkra dig om att systemet fungerar korrekt, se till att kameran inte täcks skyms av smuts, lera eller snö. Kom ihåg att denna funktion är ett kompletterande hjälpmedel som inte kan ersätta din vaksamhet som förare. Eftersom kameran inte ger dig en fullständig vy över omgivningen, se alltid till att vara uppmärksam och försiktig under dina manövreringar.